Var har du fått pengar till allt det där? Glömde jag köpa brunkräm. Ja, du behöver väl ingen brunkräm? Var har du fått pengarna ifrån? Du vet tidningen, va? Den som jag bär ut på månaderna. Och så tar jag betalt en gång i månaden. Nu har jag kommit på. Att man kan gå två vänder hos somliga. Återförkalkade. Sådana som den där Dietrich. Tänk sen om du gnuggar ut det ena. Då är du bara ett kvar. Du kommer att se som en riktig Pelle Jens. Varför målar inte du ögonen med skokräm? Ja, tack ska du ha. Det är mycket snyggare. Ja, men det gjorde jag en gång. Och när jag började lipa så rann det ner i ögonen och sved. Så jag började bli kollrig. Jag lipar aldrig när jag är med killa. Måste du jämt klottra i mitt poesialbum? Jag klottrar inte! Men vänta, ska du få höra. 4 gånger 4 är 8. Älskar din gubbe med måtta. 5 gånger 5 är 25. Älskar din gubbe med kläm. Vad ska vi göra ikväll? Det är föreläsning. Jag har varit på en endaste gång. Och det var så långrandigt så jag på skruva rumpan av mig. Kom nu. Nej. Vänder till dig syna så man får skämmas. Mjölbinge. Håll käften. Inte som dem. No, no, no. Go, go, go!
lov att vara. Får jag se här? Och sen så tänkte jag, vad är det för kolor? Som en buktalare. Verkar inte vara någon vidare att vara vuxen. Som de bär sig åt dem oss. Fan ska man leva? Som dem i alla fall. Aldrig bli som dem. Vuxna törs inte leva. Törs inte sticka upp. Nej, de glider undan. Finns inte. Det som gör mig mest förbannad är att de snackar som om det inte fanns något val. Vad ska man tro på? Och kärlek. Min farmor sa en gång att kärleken är ett påhitt för att vi ska stå ut med livet. Ja. Kör allt andra ett påhitt det också. Vilket andra? Lycka. Godhet. Men då blir det ju inget kvar mer än det jävliga. Så kan det inte vara. Något mer måste det finnas. Vad är livet? Men vad är meningen med livet? Meningen är att det ska vara roligt. Men om det inte är det då? Då är det ingen mening. Fattarna för korven!
Primus är en jävel på motorer och vägar. Han vet precis vad som gömmer sig bakom nästa krök. Och ändå så kan han varken läsa eller skriva. Han verkar ju lite knäpp. Skitsnack. Var jobbar ni någonstans? Vad fan går ni på? Finns som fan? Jävligt sen när man ska upp igen då, på måndag. Jag vet väl hur det är att jobba? Eller? Du kanske går i skolan än, va? Nej, för fan! Kom igen, vi drar. Vi vill ha rovdjurständer. Ett sånt kött. Tänk att man varenda söndag ska bli... Du är bortskämd, du. Van vid lyxmaten på Allmänna sjukhuset i Malmö. Jaha, du. Där var det rejält. Nästa söndag tycker jag du ska köpa dig en egen stek. Får du se vad du får för pengarna. Jag gör så gott jag kan. Det är ju ingen som är tacksam. Tacksam? Var fan har man hamnat någonstans? På Frälsningsarmén? Vad jävla tjattrande. Precis som om du skulle bekymra dig över det. Du är för fanken aldrig närvarande. Minst om inte förrän framåt kvällskvisten då när du ska till och ränna ut. Ge dig inte på hjärtat nu, hon har ingenting gjort. Just det. Hon har ingenting gjort. Hon skiter i det mesta.
verkar vara som hon ser ut. Som en hora. Inte sånt språk här i huset. Har du förstås lärt av allt pack och byke som du drar omkring med på byn? Pack och byk för dig, va? Jävla högfärdsblåsa. Jaså? Det är det de säger. Det är det de tycker bara för att jag inte vill umgås med sämre folk än vad jag själv är. Du är bara en kontorsrotta. Kontorsrotta? Vad tänker du göra? Vad tänker du bli? Jag tänker i alla fall inte bli någon kontorsrotta. Jag ska tjäna pengar och vara fri. Fri? Tror du bara. Vänta du. Vänta tills du kommer ut i livet. Vänta och vänta. Vad är det jag ska vänta på? Jag vill ha hela livet nu. Det riktiga livet. Och inte den här satans avisidan. Den här skamvrån. Det riktiga livet måste vara något annat. Jag vill inte leva era liv. Det ska bli annorlunda. Jag tänker inte vara svag och kuvad. Jag tänker inte vara någon som konkar och stretar och som biter ihop tänderna tills huvudet spricker. Jag vill vara en riktig människa som lever ett riktigt liv. Ni fattar ju ingenting. Ni kan ju ingenting. Ni kan ju varken älska eller hata. Det måste vara något fel på er. Nej då, vi är människor, vi är med. Och vi lever så gott vi kan. Man får hålla till godo. Nej, jag håller inte till godo. Jag håller aldrig till godo. Aldrig i helvete! Flicka, annars går fabriksbussen. Jävlar helvete, förbannade skitbuss. Var är farsan din? Fabrikören, om jag får be. Är han inte din farsa då? Han är på stationen. Då är han inte tillbaks på ett tag, va? Ögontjänare!
Han kysste mig. Fabrikörsfru. Med päls och vit hårslinga. Vit som måsskit. Och sen en sån här guldtand som glimmar som man ser rik ut. Päls är för gamla kärringar. Skinnjacka ska det vara. Sån där som det luktar om. Kostar för mycket. Det avlöningskuvertet har man ju på sin höjd rå med en jumper. Här har du avlöningen. Du är avskedad. Du jobbar för dåligt. Ses vi på fiket om en halvtimme då. Hej då. Du har fått sluta på arbetet. Så skam. Ja, jag tackar min skapare att morfar inte fick uppleva det här. Han fick väl uppleva så det räckte. Genom dig, mormor lilla. Nej, stå still, annars blir det inte jämnt. Aj! Konstigt mode de har i år. Såg ni Gunnar Wiklund i lördags? Mm. Jävlar, jag tappade maskan. Jo du, handarbete och karaprat går inte ihop. Man kan gå ner 3 kilo på en vecka. Om man gör som de säger året runt. Imorgon är det den 15:e. Dragning. Tänk om man kommer. Det är någon som har en 10-öring. Ja, jag ska ringa. Slarvmoster. Låna pengar. Mor hennes var likadan. När hon jobbar här så sydde hon bara sekunda. Men det värsta är att hon sänker ackorden. Men det löser sig. Snart får hon kicken. Här. Nu är det andra gången du får sparken. Det är en stor skam. Du borde ha det. Rör du mig så sticker jag! Förresten, du var du själv när du jobbar på samma fabrik. Så är det ju bara sekunda.
Fast var smart nog att säga upp dig innan de hann sparka dig. Man rör inte för att man har tummen mitt i hand. Men att man är Lea löste de man för. Tusen bit farfar är försvunnen. Han var till Konsum och köpte 6 pilsner och 2 isterband. Och sen dess har ingen sett honom. Ända sen det där olycksvaliga brevet kom så har allting varit som förgjort. Kan du begripa att hon ska lägga ner bensinförsäljningen? Va? Allt ska bort. Det bär sig inte. Nej, inte sen den nya BP-macken kom. Jag ska hjälpa dig att leta reda på honom, farmor. Kom. Ja, det är... Farfar! Frans Josef! Farfar, kom fram! Frans Josef! Farfar! Var är du? Var är du? Josef, du... Men jag... Kunde väl åtminstone få behålla hytten för alla helvetes litrar jag har sålt åt dem. Ska man bli handelsresande då? Ja, sämre kan den ha det. Ja, en sak ska du veta, Algot. Och det är att jag är mycket tacksam. Utan din hjälp vet jag inte hur det skulle ha gått nu när macken är nedlagd. Du vet, mina skriverier, de ger ju inget smör på brödet. Nej, sånt kan man aldrig bära sig. Jag säger inte det förresten. Jag hade en idé om att man skulle kunna skriva små rim och lägga ner i smålandspungarna. Alltså? Ja, framtiden ligger i pungen. Det vet man väl inte? Men förlåt mig, det var ju bara ett skämt. Vad sägs om det här då? I tider som är dyra bör du vara flitig som en myra. Ja, kanske det.
Tyst! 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 Vadå sa du? De kommer. Vi ska då. De kommer. De vuxna. De vuxna. Vuxna kommer. Ja. Är inte ni också de vuxna då? Nej, är vi inte. Det vill vi inte. Vi vill inte vara. Vi vill aldrig, säger jag. Aldrig bli vuxna. Nej, kan du inte vara tyst någon gång så det blir någon ro här i huset? Ja, det finns de som arbetar och håller er med brännvin och mat. Men Magda, du förstår inte far. Hur ska jag förstå alla jävlar när det inte finns någon som förstår mig? Du är hård och kall, Magda. Ja, det är mitt sätt att överleva. Härskapet legat till sängs i 5 dagar. Supigt och ylat. Kunde det inte vara dags att gå upp snart? Jag vill inte. Jag lider. Lider? Du är inte född än. Han hör till de ovuxna, de villrådiga. För du hör du precis som far in till de rättrådiga. Så det är skiljelinjen mellan människor. De rättrådiga. Prat. Livet har varken gräns eller val. Han väljer inte. Han väljer aldrig. Förresten är inte ni de enda som är lurade. Nu är vi allihop. Oj, jag lider. Skitgubbe. Magda. Ha in med dig på hemmet om det är så att det inte duger. Hemmet? Rebecka? Ja? Statt upp! Och skruda dig som i gamla dagar. Ja. Vi ger oss av. Men far, du! Järneve, ring efter en taxi. Vad tänker ni nu ställa till mig? Ingenting! Mer än att jag ska ta en rättrådig person på orden. Vi ger oss av. Men far! Tyst! Låt det bli för en gångs skull som jag säger. Och försvinn! Ja. Vad lagom kaxig du. Tid, Magda. På hemmet tror jag nog. Ut! Du alltid ger dig på allt som inte är du. Du stannar hemma och ser till att du kommer upp och jobbar imorgon. Du kommer aldrig tillbaks.
Vet du vad det är liknar för något? Det är såsen som är farligast. Vad ska man göra? Vad är de? Vad säger du? Lås. Vad vill du? Jag vet inte riktigt. Det kändes bara så hopplöst på jobbet och på bussen. Måste väl finnas fler såna som jag. Fabriksmänniskor som vill något annat, som drömmer. Världen är fylld av dem. De som smörjer drömmaskinerna. Livslögnens kuggar. Du bara snackar. Begriper du inte att jag behöver något så att jag känner igen mig och kan se att skiten finns hos alla andra också? Ja, så vad skulle det vara då? Kanske en bok. Fast jag orkar inte läsa. Jag orkar inte sitta stilla. Ta dig tid att lära något gott och upphör att fladdra hit och dit. Ska du säga sådär, va? Till kejsarens ord. Marcus Aurelius, det var romarrikets kejsare det. Ja, men sen då? Vad vet en kejsare om ett fabriksgolv? Men det måste väl finnas några endaste rader i en endaste bok som talar om hur man ska leva. Hur man ska härda ut. Härda ut. Det är ju... Larsson, öppna! Din syndare och publikan. Du har tömt sändarskolebössan. Ja, det har jag gjort. Och köpt Marcus Aurelius självbetraktelser. Det är mitt sätt att härda ut. Här ska vi inte tänka på döden. Inte här, som det finns så många sysselsättningar. Bara vi är lite positiva. Inte tänka på döden. Gudstjänster, det är det enda man hör. Och är det inte himmel och helvete så är det terapisysslor. Sitta och gnida sandpapper och knyta ryatarmar. Tror hon att vi är idioter?
Tror hon att ni kan lura oss? Inbilla oss att vi gör något? Att vi finns till? Att vi inte är övergivna? Övergivna. Det är vad vi är det. Allihopa. Se så här, Svensson. Försök nu att lägga manken till. Jag vill inte lägga manken till. Jag vill jävlas. Jag vill pissa på mig och såsa ner mig. Jag vill inte vara någon prydlig liten gubbe. Nej, jag vill... Jag ska knäppa ner byxorna och visa henne min blanka rumpa. Nu har du väl ställt till det, Frans Josef. Ja, det är så mycket mer än idag. Hon fastnar i... Har du ciggisar? Ja, cigaretter. Mm. Ska du... Jag ska röka. Men farmor då? Har du pannkaka i väskan? Och med sylt och allt? Det är ju döäckligt. Jag sa ju att det var för mycket mjöl i dem. Jag vill ju inte visa att ni inte äter upp. Tycker inte om att man röker. De säger ingenting, men de springer och luktar på gardinerna. Oj, ja, just det, doktorn Villa. Ja, skriv ut någonting åt mig, ja, så jag får glömma det här livet en liten stund. Just det. Det är den enda rätt ni har det. Ja. Rätten att glömma. Ja. Nu gäller det. Ska du gå till apoteksförrådet åt mig? Där ska du se. Där. Vill jag ha en femma? Ja, det är hutlöst där. Ja, då så. Nej, vänta. Tja. Daniel. Du behöver inte slita längre åt den där ockergneten. Du har fått det. Vi lyckades vinna. Magda. Du är en kvinna som allt kan vinna. Förtidspension. Va?
Nu ska inte mor och far behöva sitta på pensionärshemmet längre. Nej, jag vet. Vi bjuder hit dem på fest. Ja. Va? Sömnen är visa. Ingenting tröstar som sömnen och visor. Döden är visornas visa. Från New York rapporterar Arne Thorén. För bara ett par minuter sedan bekräftades det från Parkland-sjukhuset i Dallas att president Kennedy är död. Presidenten träffades i huvudet av en kula från en mördare när han befann sig i hörnan av Elm och Houston.